I den här videon har jag tänkt guida er genom visdoms- eller utvärderingskompassen som är central i tidlös utbildning. Jag beskrev den redan i min bok och gjorde en video om den för ungefär 1 år sedan. Men jag vill gå in på den i lite mer detalj. Den finns redan på hemsidan, så jag kommer mest att gå igenom och läsa vad som står där och förklara lite tydligare vad jag menar kring vissa saker. Men informationen om utvärderingskompassen som finns där, under verktyg till höger, är redan rätt bra, även om beskrivningen kan upplevas som skissartad. Därför tyckte jag inte det var någon mening att göra en till video om utvärderingskompassen som den förra. Och om du hellre läser än lyssnar på video eller podcast, så är det bara att följa länken i videobeskrivningen. Och för de som gillar att lyssna istället för att läsa, ifall de jobbar med något samtidigt, så gör jag även den här videon. Men för att göra det lätt för mig själv kommer den här videon bara vara audio. Jag skippar inledningen som står på sidan. Jag antar att folk som ser den här videon redan har fattat vad syftet är med en visdomskompass. Som jag sa i den första videon så kan kompassen ses som en sammanfattning av mitt system. Den är baserad på organiseringstalet 7 som är en kombination av talen 3 plus 4, vilka är ihoppackade i formen AÖXÖ. Själva utvärderingskompassen utgörs av vad vi kan kalla för medvetenhetsnivåer och kan sammanfattas som följande. Nivå 1, tidlöshet-medvetande, klarsynt, permanent, motsatsöverstigande, icke-vidfäst, vis, autentisk. Nivå 2, vaksam-medvetande, träning i rätt utbildning, koncentration, uppoffring. Nivå 3, desillusion-medvetande, uppgivenhet, mottaglighet, normal. Kan även sägas vara barndomstillståndet. Nivå 4, skepsismedvetande, idékonstruktioner, verklighetsflykt, distraherande mål. Nivå 5, tjusmedvetande, attraktion, stark hypnos, självövergivande anpassning, reaktiv, tillgjord. Nivå 6, rutinmedvetande, stelhet, stark materiell världslighet, ytlig pedantiskhet, icke-filosofisk. Och nivå 7, blindhetsmedvetande, blind, kortvarig, kvävande, dåraktig, motarbetar visdom. Dessa nivåer ger i sin tur upphov till en temporär attityd, tyngdpunkt eller natur som kan kallas vid följande namn. Nivå 1, tidlös natur, vad som i antiken ibland kallades gudomlig natur. Nivå 2, uppmärksam natur, vad som i antiken kallades mannens natur. Nivå 3, mottaglig natur, vad som i antiken kallades kvinnans natur. Nivå 4, idénatur, vad jag även har kallat för boknatur, informationsnatur eller liknande, vad som i antiken kallades fågelnatur. Nivå 5, reaktiv natur, vad som i antiken kallades däggdjursnatur. Nivå 6, låst natur, vad som i antiken kallades kräldjursnatur. Och nivå 7, blind natur, vad som i antiken kallades havsdjursnatur. Visdoms- eller utvärderingskompassen jämför människor, idéer, verk och andra kulturella fenomen utefter hur nära de kommer tidlösa människan med dess verklighetssynkronisering och ultimata självkännedom. Observationer kring natur såsom typ, energimönster, kultur, till exempel imitering, analogi och medvetenhetsnivå brukar följa, särskilt om individen eller fenomenet inte är jämförbar med tidlösa människan. Vi kan kalla det tidlöshetsanalys. Notera att människor ofta skiftar mellan nivåerna, särskilt de i mitten, och att nivåernas beskrivningar enbart är approximationer ämnade som användbart stöd och illustration. Det är därför nivåernas beskrivningar på sidan är mer skissartade. Jag kommer säkert göra lite förbättringar efter att jag använt den några fler gånger. Målet är erfarenhet och intuition för att ge rätt vägledning till människor, inte bedömningar och kategorisering. Även om det senare kan vara användbart som övning på vägen eller för att dra uppmärksamhet till utbildningen. Jag vill att människor ska lockas till att börja använda den. Så medvetenhetsnivå 1, tidlöshet-medvetande, är analogisk med tidlösa principer, kunskap,
AÖXÖ, tidlösa orsaken, klarsynthet. Och den skepnad en människa tar på denna nivån är tidlösa människan, förvandlad, den självförverkligade förebilden och vägledaren för andra, mästaren. Och en människas kvalitet på denna nivå är icke-dualism, det vill säga självkontroll, icke-vidfästhet, det vill säga opartiskhet, icke-undvikanden, det vill säga mod, allintresse, kärlek, icke-identifiering, det vill säga permanenthet, ger äran för åstadkommanden till orsaksmässig kausalitet, gett upp inbillad självständighet och anklagelser, medveten om energiutbyte och ömsesidigt upprätthållande, det vill säga alltings anslutenhet, sann frid, sann vilja, känsla av överflöd utan strävan, självkunskap, erfarenhet, äkthet, naturlighet, flexibilitet, medflöde, går även på preferenser istället för strävan att välja, självkärlek utan yttre erkännande, substansfullhet, respekt för människors åkommor och brister, förändrar genom att uppmärksamma saker, ofta genom upplevelser, inte bara prat, och begär inte förändring, både stödjer och frustrerar andra, det vill säga är äkta och vet vad andra behöver. Begrundar ej önskvärda tendenser som något användbart. Människokännedom, egen syntes, förenkling, exakta formuleringar, vidarebefordringsfokus, användbart förvärv, även icke-definiering trots system, verktyg och kultur som stöd. Och den aktivitet som pågår på denna nivå är förståelse, väljer opartisk eller annorlunda attityd istället för automatiska reaktioner. Förlåtelse, det vill säga upphörande av klander, är möjligt när vi förstår att folk är fast i determinism utan rätt kunskap. Ett musikaliskt och lekfullt humör utan mål. Och riktning och mål på den här nivån är nuet, närvaro, planering för närvaro, tillgängliga relationer, ej vidfäst, redan nått målet, gör allt till rikedomar. Att skapa riktig konst, filosofi, vetenskap och religion eller andlighet. Och när det kommer till ansvarstagande så tar en människa på den här nivån riktigt ansvar genom förståelse, självkännedom, äkthet samt vidarebefordring av denna tidlösa visdom. Och värderingen om moral på denna nivå är tidlösa orsaken som källa till visdom, självkännedom, tidlös utbildning, allt, då allt ger upplevelse och ofta stöder dig, samt utgör ett äkta val av kärlek. Motsatsöverstigande medvetenhet, det vill säga icke-dualism, ökande av medvetenhet, naturlighet. Om en människa på den här nivån känner obehag så skriker de fortfarande. Det handlar alltså inte om att bli permanent lycklig, för det är en form av partiskhet. Att bara fokusera på en ensidig grej. Riktig upplevelse innehåller både lycka och sorg, både glädje och depression, både frid och vrede och så vidare. Men allt detta uppskattas och man förstår varför det är som det är. Vet att människor växer naturligt, likt annat i naturen, och beordrar därför inte unga att växa, precis som vi inte beordrar plantor att växa. Och vad för slags tillfredsställelse finner vi på den här nivån? Jo, känsla av substans från ärliga självuttryck, från medvetenhet och från insikt att vi redan är delaktiga i ett överflöd. Kunskap om att du har en funktion och stödjer andra. Självförverkligande status och framgång på den här nivån är riktigt självförverkligande, ärlighet, det vill säga naturlighet, och icke-vidfästhet, det vill säga mottaglighet utan identifiering, det vill säga självkontroll. En kreativ opartiskhet som använder det tillgängliga och upplevs som frihet och substans. Tidlös tillfredsställelse. Riktig framgång. Medvetenhetsnivå 2. Vaksamhetsmedvetande. Analogiskt med uppoffring, utbildningsprocess och att vara under sann vägledning. Skepnaden är självuppoffring, självträning, attitydsövningar, äkthetspraktik, begrundande av tidlös väsentlig visdom. Det vill säga lärjungen. Kvaliteten är försök att ta in visdomen i nivå 1. Disciplinprocess. Temporär tyngdpunkt. Tillit till att tidlös utbildning
eller sann filosofi, andlighet eller religion kommer leda till förvandling. Dock fortfarande ofta evighetsblind, tror på ett höjdpunktssyfte, har fortfarande mål placerade i framtiden. Risk för att missförstå, risk för hyckleri och motsatstänkande, otålig andlig profet. Utmaning att ta sig förbi vidfästhet, identifieringar, linjär mållogik och dualistiska bedömningar utefter känslomässiga sår. Vägledaren de följer kanske även har gjort ett och annat misstag och själv inte kommit längre än nivå 2. Aktiviteten som sker på den här nivån är försök att gå emot vanor, främst attitydvanor, självdisciplin, främst i att förstå, självuttryck. Tillvägagångssätten kan skilja sig åt beroende på människotyp och omständigheter. Riktning och mål på den här nivån är att förstå, att uppnå självkontroll i attityd och därmed i handlingar. Siktar att nå nivå 1 och självförverkligande. Och när det kommer till ansvarstagande börjar individen bli ansvarstagande för första gången. Rätt försök. Främst försöket att förstå innan något annat görs. Börjar uppoffra värdelösa värderingar, attityder och identifieringar. Och värdering och moral på den här nivån är eget mod. Vägledaren de inspireras av. Rätt utbildning. Självförbättring. Genom attityd av faktiskhet, uppmärksamhet och att bli medveten om sin natur. Tillfredsställelsen på den här nivån är början till känsla av sann mening och rätt riktning. Och självförverkligandets status och framgång på den här nivån är början till ärlighet eller naturlighet och icke-vidfästhet eller mottaglighet, det vill säga självkontroll. Funnit en vis vägledare. Är nära framgång men inte helt där. Så kommer vi till medvetenhetsnivå 3, desillusionmedvetande. Analogisk med överväldigande motstånd, uppgivenhet, självifrågasättande, minne, barndomstillstånd. Skepnader på den här nivån kan vara antingen naiv med aktiv inbildning eller en sökare med aktiv ihågkommelse av erfarenheter. Naiv okunnighet eller väsentliga erfarenheter som stöd i minnet. Kvaliteten som kännetecknar den här nivån är att en person har förlorat hoppet, gett upp vad de önskade, hoppades på eller vad världen, det vill säga kulturen, lovat. Lidande och sökande. Börjar minnas. Öppen för vägledande idéer. Även ursprungliga grundtillståndet. Naturliga naiva barnet. En person som inte gett upp helt men är välbalanserad, ärlig och relativt renad från världen kan därför räknas hit. Risk för törst i den metaforiska fattigdomen. Fantasier uppstår lätt som leder till inbildningar och begär. Aktiviteten är inte mycket. Ombytlig. Ihågkommelse. Konstruktiv, det vill säga mottaglig passivitet. Riktning och mål på den här nivån är också ofta inget. Uppgiven eller tar varje dag för sig som i barndomen. Inget mål ger inte mycket näring utan mottaglighet och självförverkligande. Förblir lätt fortfarande fattig. Det vill säga saknar känsla av substans eller stabil mark. Vidfäst sin frihet och lätthet. Ofta kroniska outsiders som på grund av konstitution inte har mycket val. För de som har möjlighet är familj och hushåll okej som riktning och mål. Kan dock bli vidfäst familjen. Ansvarstagandet på denna nivån är egentligen ingen, men har heller inga inbildningar om det. Passivitet. Dygden att inte göra något istället för att riskera oavsiktlig destruktivitet. Värdering och moral på den här nivån är inte heller mycket. Neutral. Trött på allt eller nyfiken på allt. Varken moralisk eller omoralisk. Tillfredsställelsen är neutral. Frustrationen har ofta dämpats eller försvunnit med uppgivenheten och minskat strävan i fel riktning. Självförverkligandets status och framgång är också neutral, men bra grund för att påbörja självförverkligande. Goda utvecklingsmöjligheter. Fertil psykologi. Ursprungstillståndet eller framgång i ihågkomna erfarenheter och att ha gett upp det mesta av kämpande emot verkligheten, det vill säga förlorat hoppet. Öppen för något bättre än det i de lägre nivåerna. Så kommer vi till medvetenhetsnivå 4, skepsismedvetande. Analogisk med outvecklade sapientiamtyper,
det vill säga med fiduciam, magnitudinem och abstraktum och hejdlösa idéer. Skepnader på den här nivån kan vara ett tillstånd drabbad av svårigheter med självkonstruerade bördor eller en intellektuell typ med den abstrakta eller akademiska världen som verklighetsflykt. Ta världen och egna livssituationen, till exempel karriär, på allvar. Kvaliteten som kännetecknar den här nivån är information och idéer framför ihågkomna eller upplevda erfarenheter. Undvikanden genom rationaliseringar. Bokstavlig. Komplex eller komplicerad. Har mycket kunskap som kan ge en ledtråd till högre medvetande eller förvirra ännu mer. Blandar bra och dåliga idéer. Missar målet. Onödiga bekymmer, till exempel kring dominanshierarkier eller kring intellektuell integritet och anseende. Hierarkitänkande. Tror att folk uppfinner och tänker ut själva och därmed avundas och imponeras av andra. Fokus på mål som distraherar från vad vi är och skapar onaturlig programmering. Engagemang i att producera eget program istället för medvetenhet. Börjar konstruera ett specifikt och stelt, det vill säga begränsande självkoncept genom idéer, illusioner och identifieringar, ofta baserat på yrkesrollen, partipolitik eller religiöst trosystem, utan riktig kunskap om egen natur. Offer för olyckshändelser, obehag och hypnos, det vill säga inget mentalt skydd. Verklighetsflykt, materialistisk vetenskap. Aktiviteten på den här nivån är främst mental, ifrågasättande, formande av teorier och idéer, undvikanden. Riktning och mål brukar vara innovation, ifrågasättande, avsikt att förbättra världen med den flyende världen, kulturell odödlighet inom konst och vetenskap, vilket är ett svagt substitut för delaktighet och närvaro i livet. Vidfäst genialitet, erkännande och intellektuell eller konstnärlig status. Inget ansvarstagande på den här nivån, ej förmögna till det, men deras informationsspridning kan ändå leda till förbättring. Värdering och moral på den här nivån är idéer, information, ord, forskning, sarkasm, nya eller ovanliga ideal, nymodigheter, kulturell odödlighet, moral av att vara informerad, att bryta ner moraliska normer och forma nya moraliska idéer. Tillfredsställelse på denna nivån är svag. Självförverkligandets status och framgång kan också sägas vara svag. Mestadels information och skepsis som grund. Förledande, akademisk, intellektuell, religiös eller konstnärlig status som svagt substitut. Så kommer vi till medvetenhetsnivå 5, tjusmedvetande. Analogisk med outvecklade gratumtyper, det vill säga misericordia, urbanum och libidinum, och grupptryck. Skepnad på den här nivån kan vara en reaktiv anklagare som börjar bli rutinmässigt fientlig, eller inom citattecken prostituerad som säljer egen själ för erkännande, lockad till starkt motsatstänkande. Kvaliteten på den här nivån är stark entusiasm inför vad som attraherar subjektivt, starkt gillande och ogillande, kan orsaka mycket problem, utseendefixerad, stark identifiering, stort självbedrägeri, anklagare, förföljare, strafflysten, antagande av offerroll, tror på egen makt, det vill säga fri vilja, partisk idealformare, början på starkt ideal eller pliktfokus, demonisering av andras naturlighet, övermänniskor och undermänniskor, användande av språk som riskerar att feltolkas, ord före definition, imiterande och hjärntvättad, fokus på inmatning av kultur framför självkännedom eller äkthet, älskar kultur, det vill säga ideal, mer än människor och verkligheten. Den främsta aktiviteten på den här nivån är emotionell, verbal eller högljudd, förförelse, lätt förförd, reaktiva automatiska handlingar, farlig marionettdocka. Riktning och mål är som regel egen rättvisa, attraktivitet, social anpassning, vänner, publik, kollektivet. Vidfäst relationer, beroenden, ytligt kändisskap, det vill säga en obekväm och tom skugga av en person som blir igenkänd överallt och mål för skvaller. Vidfäst beundran, vad folk säger och skönhet,
det vill säga attraktivitet. Och även på den här nivån finns inget ansvarstagande. Individen är inte förmögen till det. Men deras protest och utpekande av orättvisor kan ibland väcka nödvändig uppmärksamhet. Värdering och moral på den här nivån är uppmärksamhet, ideal, kulturella värderingar, trender, moral av att vara kärleksfull som plikt, att följa nya eller senaste kulturella normer. Tillfredsställelsen på den här nivån är också svag. Sker ofta att folk begår självmord eller bränner ut sig. Så även självförverkligandets status och framgång här är svag. Ytlig och besvärlig karriär, kändisskap eller social status som svagt substitut. Så kommer vi till medvetenhetsnivå 6, rutinmedvetande, som är analogisk med outvecklade moremtyper, det vill säga meritum, corpus och excitium, och extrem fysisk aktivitet. Skepnaden på den här nivån kan sägas vara likt en demon, metaforiskt, som krigar och förstör i sökandet efter idealet. Eller en knegare som bara är bekymrad med materiella rikedomar och tradition. Strid mot ett motsatta eller världslighet och materialism. Kvaliteten är fokus på konkreta ting och bekant tradition, stelhet, låst. Kan orsaka och förlänga mycket problem. Rutinmässighet, materialistisk och icke-filosofisk. Oväsentlig extern pedantiskhet. Våldsam, vredesfull, djävul, rättfärdigande tyrann, omogne hjälten, ser inte motsägelser och hyckleri, ingen eftertanke. Aktivitet på den här nivån är främst fysisk handling, våld, kärlekslöshet, självbedövning, trivialiserar förnuft och andras lidande. Riktning och mål är invand tradition, rutin, världslighet, makt, egenmakt, materialistiskt välstånd, till exempel materiella rikedomar, pengar eller annan förmögenhet. En mestadels värdelös övervikt av saker som inte ger lycka, men istället måste beskyddas från stöld, förlust och så vidare och skapa stress. Vidfäst status, makt och känslolöshet eller fysisk styrka. Inte heller på den här nivån förekommer något ansvarstagande, då de inte är förmögna till det. Men deras dårskap kan skydda vissa människor från andras dårskap i individuella fall. Värdering och moral på den här nivån är främst kontroll, illusioner av rättvisa eller framtida seger, inbillad ära och heder, världslighet, egenmakt, moral av fysisk styrka, att vara handlingskraftig, att följa invanda kulturella seder. Även på den här nivån är tillfredsställelsen svag, har ständigt begär eller är redan död inuti. Så även självförverkligandets status och framgång här är svag. Temporär fysisk styrka eller materiellt välstånd som svagt substitut. Så kommer vi till den sista nivån, medvetenhetsnivå 7, blindhetsmedvetande, som är analogisk med fel riktning, ruiner, maximal inbildning och patologi. Skepnad på den här nivån är fördärvad ruin av en människa, eller besegrad och början till ångerfull. Slukad av mörker med livet rasat i spillor. Men om individen överlever, början på nytt hopp. Kvalitet på den här nivån är kämpande mot verkligheten och starkt tillägnade illusioner. Skapande av felaktig kultur, lidande, slaveri, blind, maximalt önskningsfokus. Absurt orealistisk och hänsynslös. Likgiltighet och felaktig värdering samtidigt. Likgiltig tyrann. Överdriven tortyr av andra. Maximal frustration. Förkastande av relationer. Allhat. Självförakt. Maximal kontrollgalenskap. Orsaken till starkt lidande och de största problemen. Stark identifiering. Extrem allvarlighet. Särskilt kring fel saker. Maximal manipulering och exploatering. Mest inbillad. Eget psykologiskt fängelse. Maximal själviskhet. Maximal partiskhet. Ingen uppskattning av vad som sker. Kräver bara det specifika. Omfamning av totalt fördärv. Ingen inbildning om moral. Vilja ta allting med sig i fördärvet. Spottar på allt. Till slut besegrad. Berörd av samvete eller ångerfull. Mer realistisk.
Nytt hopp genom ofta nödvändig erfarenhet i helvetet. Utveckling kan bara gå uppåt. Aktiviteten på den här nivån är motarbetning mot kunskap, kärlek och naturlighet. Riktning och mål är den extremt själviska, partiska och trångsynta önskningen. Makt att tillfoga smärta på andra. Ära, erövring eller seger. Det vill säga tomma ord och lögner som ursäkt för att mörda inbillade fiender. Vidfäst fantasier och lögner. Och naturligtvis förekommer det inget ansvarstagande på den här nivån, då de ej är förmögna eller intresserade i ansvar. Värdering och moral är makt, seger, erövring, massmord, tortyr, våldtäkt. Detta bör dock ej förväxlas med vissa naturliga sexuella fantasier, där värdebedömning är frånvarande, till exempel våldtäktsfantasier. Exploatering, värdering av omoral, att tillfredsställa sitt eget behov av inbildningar. Och här finns naturligtvis ingen riktig tillfredsställelse, bara andras smärta som substitut. Och självförverkligandets status och framgång är förstås noll, lägsta botten. Igen, kom ihåg att det här är approximationer, och att precis som det kan vara svårt att hålla sig kvar på den högsta nivån permanent, är det ovanligt att en individ fastnar på den lägsta nivån permanent. Livet går upp och ner. Sedan på slutet har jag lagt till några tips för utvärdering av så kallad tidlöshetsanalys. Icke-identifiering och allintresse är vanligtvis lättare att identifiera än icke-vidfästhet. Det signalerar opartiskhet och kärlek. Icke-vidfästhet betyder inte att ge upp saker, bara att inte värdera dem mer än andra saker. Subjektets värderingar och vad de anser vara målet med livet avslöjar mycket. Tidlösa orsaker betraktas som kunskap, ensam värdig vördnad och därmed vägledare. Är den formulerad eller uttryckt i individens eller fenomenets värdering? Vad menar de med orden och begreppen de använder? Idéer och verk utvärderas utefter medvetenhetsnivå och upphovsmänniskorna. Lägg märke till vad folk identifierar med och kulturell hypnos som gör dem överdrivet allvarliga, det vill säga vidfästhet, istället för opartiska och mottagliga. Lägg märke till vilken grad folk fokuserar på ideal, moral, plikt och krav framför acceptans, äkthet och självkännedom, och hur detta ideal eller moralfokus mestadels är rationalisering utifrån egna begär och önskningar. Lägg märke till vilken grad rådgivning är subtil manipulering, det vill säga oacceptans av vad människor är, eller mestadels att nå lycka och passa in i samhället, utan en värdering av livets smärtfyllda aspekter. Lägg märke till vilken grad anklagelser är riktad mot människors egoism, utan ett erkännande av att egoism härrör främst från självförakt och bristmotivering, särskilt från brist på naturlighet. Lägg märke till vilken grad personen är naturlig och bekväm med sig själv, eller om självkonceptet är byggt på ett ideal, förvärv eller mål i framtiden. Lägg märke till vilken grad folk fokuserar på framtiden och slutmål, trots evighetens mållöshet, eller om de har nuet och närvaro som mål, det vill säga redan nått målet. Lägg märke till vilken grad folk, trots sitt fokus på framtiden och mål, ändå inte kan definiera målet med sina mål, vad de verkligen vill eller är ute efter. Lägg märke till vilken grad folk har den vitala utgångspunkten att människors hälsa, genom självkännedom, kommer före samhällsreformer eller inte. Lägg märke till vilken grad folk anklagar andra som om alla har fri vilja och samma möjligheter, trots att de inte har det. Lägg märke till vilken grad folk tror att människor är originella, inte ser motsägelser i sina argument, eller att vissa vetenskaper inte är kompatibla och så vidare. Lägg märke till vilken grad rationalitet är baserad på egna preferenser och önskningar, det vill säga ej opartisk logik, och därmed en form av kausalitet, det vill säga brist på fri vilja eller riktig tankeverksamhet, och att den främsta önskningen är att ändra på det externa. Lägg märke till vilken grad folk inbillar sig att de kan vara självständiga, inte tar emot det som händer dem, inte ger äran för åstadkommanden till orsaksmässig kausalitet. Lägg märke till vilken grad människor undviker logisk följdriktighet genom att istället ventilera sina känslor, ifrågasätta andra människors motiv, komma med djärva påståenden, återupprepa ord eller språk och så vidare.
Lägg märke till vilken grad människor misslyckas med att inkludera kärlek och naturlighet som dygdiga mål. Särskilt frigörande naturlighet, utan vilket kärlek bara blir en rutinmässig plikt. Lägg märke till vilken grad folk inte begriper varandra, antar att alla är samma, hamnar i konflikt med sina kamrater eller partners eller anhängare eftersom de är olika typ och inte kan tala sanning om sig själva på grund av brist på självkännedom. Lägg märke till vilken grad människor delar in människor i enkla och stereotypiska kategorier utan en mer sofistikerad typologi, samt hur de med förutfattade meningar nedvärderar eller demoniserar människor på grund av typ eller vissa särdrag. Lägg märke till vilken grad folk använder opraktisk, komplicerad jargong eller användande av språk som riskerar att feltolkas och hur ord ofta används utan ordentlig definition. Lägg märke till vilken grad människor tolkar språk och jargong fel, särskilt antika läror och skrifter, och så vidare. Jag har även sammanfattat allt det här i form av en minikompass med 10 väsentliga punkter att hålla i minnet. Och om jag känner mig nöjd med den kommer jag kanske presentera den någon gång i framtiden. Eller gå igenom den någon gång när jag utvärderar någonting. Men just nu är det här allt om utvärderingskompassen och tidlöshetsanalys. Håll utkik efter videor i framtiden där jag utvärderar saker så att ni kan se hur jag använder den.